Tystare nu, ja. Tack för allt. På dag ett har jag fått så sjukt mycket stöttning. Första gången jag kom i riktig kontakt med, jag var väl Malmö-matchen när det hände lite saker. Hela vägen när vi gick upp i Elitia igen. Förra säsongen hade stöttning trots att det gick som det gick. I år likadant. Det har varit positivt hela tiden. Detta är mer än vad jag någonsin hade kunnat begära av er. Det är bara, ja. Tack så fan. Och idag har vi dög idag.